2481. Vi har två punkter i A och B. Men två punkter menar jag. Den första i A är 0 och 512. Alltså x är 0 där. Och sen vi har 2 och 32. Den sjunker. Så vi kommer att få förändringsfaktor, alltså A, som är mindre än 100%. Det är den som vi kommer att få. Men som vi vet redan, C är 512, så har vi den nästan då, för att räkna A. För att räkna A har vi 32. 32 multiplicerar med, är lika med C, som är 512. Och sen multiplicerar vi med A upphöjt till 2. Då har vi, dividerar vi båda led med 512. Så har vi 32. Dividerar med 512. Är lika med A upphöjt till 2. Tar vi roten ur till båda. Alltså andra roten ur till båda. Så har vi A är lika med. Undrar om det är det. 512 dividerar med 32. Ja, det är det. En sextondel. Så roten ur av en sextondel. Eller A är lika med en fjärdedel. Eller A är lika med 0,25. Så har vi Y är lika med 512 multiplicerar med 0,25 upphöjt till x. Tar vi B då. Vi har två punkter igen. 0 och 8 och 3 och 27. Som ni ser kanske, den går upp. Så vi får mer än en 100% som förändringsfaktor. Så har vi C är 8. Så har vi den nästa är 27. Är lika med C är 8. Och det blir med A som är, det vet inte vi än, upphöjt till 3. Så har vi, om vi dividerar båda med 8. Så har vi 27. 27 åttonde delar är lika med A upphöjt till 3. Om vi tar tredje roten ur till båda. Tredje roten ur 27 är 3. Tredje roten ur 8 är 2. Det vill säga A är lika med 1,5. Så att Y är lika med. Då blir det C som vi såg. 8 multiplicerar med A som är 1,5. Oj, 50% ökning. Upphöjt till X.